äntligen dags, Maria, för Svenska Tennispodden som vi har längtat. Jag vet inte om ni har längtat, för ni visste inte om det här. Men vi kanske ska ha en liten programförklaring så här första gången varför vi gör det här. Och varför vi gör det här, det är ju för att sätta ännu mer ljus på svensk tennis. Det kan inte bli för mycket av det. Nej, och det har ju efterfrågats att vi måste synas mer. Tennisen måste synas mer. Förbundet måste förklara lite mer vad vi håller på med. Och jag vill ju sätta flera av våra spelare och viktiga tennispersoner i rampljuset lite mer. Mm. Och det här är en podcast, men som ni ser så ser ni också oss. Och det är meningen att vi ska spela in de här programmen. Där vi oftast kommer ha gäster. Eller en gäst som idag i premiärprogrammet. Vem är gästen? Rebecca Peterson, så vi börjar ju högst upp. Det är Sveriges bästa tennisspelare just nu, så det ser jag väldigt mycket fram emot. Mm. Alldeles strax till Rebecca, vi ska bara dra formerna för det här lite grann. Du kommer vara en återkommande gäst och du kommer också ställa lite frågor, om jag känner dig rätt, till gästerna. Ja, jag hoppas det. Jag ska försöka vara med så mycket jag kan i det här sammanhanget. Och jag är ju oftast väldigt nyfiken på dem som, eller jag är alltid nyfiken på dem som ska vara med i våra program. Vad kan man prata med Rebecca om? Oj, det är mycket. Jag är nyfiken på att nu känner jag ju Rebecca och har haft förmånen att vara omkring henne ganska nära emellanåt. Men det finns så himla mycket som man inte vet om henne. Mm. Jag hoppas hon berättar lite om hur det var från början, hur det är nu och vad bäst. Mm. Hur hon upplever det. Just det, för det är hon ju, Sverige ettan. Ska vi berätta lite om oss, även om inte det ska handla om oss i podden, så kanske det kan vara intressant för er. Maria behöver egentligen ingen närmare presentation. Men hur låter den korta presentationen om du skulle beskriva dig själv för någon som inte känner dig? Jag har jobbat med tennis i hela mitt liv, kan man säga. Jag spelade själv och hamnade sen ganska snabbt in på en ledarcoachingbana. Och nu jobbar jag som kommentator på Eurosport. Och åt förbundet så har jag lite olika sysslor. Jag håller i ett tränarteam, vilket är jätteroligt. Jag ska vara gäst hos dig i det här poddandet och jag har ett ganska fritt område där jag får jobba med landslagsspelare, pojk, flick, dam och herr, eller deras tränare utifrån behov. Så det är en jätterolig roll jag har inom förbundet. Verkligen. En viktig roll också. Torbjörn Denker heter ju jag. Många år är journalist och just nu är jag på Tennisförbundet. Istället för Johanna Jonsson som är mammaledig. Och jag har jobbat mycket med tennis de senaste åren. Både med Swedish Open och Stockholm Open och Fed Cup och Davis Cup med min kamera lite grann. Så att det är välkänd mark för mig också. Du, jag tror Rebecca väntar på oss. Mm, det gör hon nog. Vi ska gå in. Även om det tar emot att gå in. Det gör det. Måste vi? Ja, måste vi. Varmt välkommen hit, Rebecca. Tack så mycket. Hur känns det att vara med i första avsnittet? Det känns stort. En ära att få inleda det här. Mm. Jag förstår det. Hur mår du? Jag mår bra. Mm. Maria, hur mår du? Det glömde jag fråga där ute. Ja, men jag mår jättebra. Hur mår du, Tobbe? Jag mår bra, tack. Så, alla mår bra. Hoppas ni mår bra också där hemma. Ja, vi har varit nere och känt lite på grusbanorna. Man blir lite sugen på att spela, eller hur? Ja, så fin dag och så fina banor och fin miljö. Ja, och vi är ju på Kungliga om vi inte har sagt det. Gruset har du varit på nu ett par veckor, va? Det stämmer. Ja, känslorna för det? Väldigt kul. Det är alltid kul att börja på ett nytt underlag när man spelat på samma ett tag. Så i slutet av varje underlagssäsong, eller vad man nu ska kalla det, så är det väldigt spännande att börja på någonting nytt. Mm. Vi ska göra så här innan, det ska handla uteslutande om Rebecca idag. Du får ge din bild av Rebecca Peterson som har följt henne så många år. Oj, ja, inför Rebecca här. Nej, men, ja, men jag har ju sett dig sedan du var riktigt liten. Och jag tycker alltid att det har varit så coolt att följa dig. För det har synts att det har funnits en sån långsiktighet hela tiden i ditt team och runt dig och hur du har byggt upp din tennis steg för steg för steg. Och sen så var det som om allting bara föll på plats i mina ögon för ungefär 1,5 år sedan. När allting bara satte sig, kraften kom och sen har det ju bara blåst på sen dess. Så tennismässigt så har det ju varit en fröjd att följa ett sånt bygge som har varit så till synes genomtänkt. Sen så tycker jag att du är en skön person, det vet du.
Och så funderar jag mycket över vad det är som gör att du lyckas liksom med ditt upplägg. Jag tycker om att du har gått klubbvägen. Jag tycker om att du har hållit fast vid din far som tränare. Och så tycker jag att du verkar väldigt skicklig på att sortera. För nu när man kommer upp på din nivå, då är det många som ska tycka och tänka och dra lite och vara en del. Där tror jag du är grym på att sortera ut vilka du vill lyssna på och ha omkring dig. Så det var kortfattat en bild av Rebecca. Kommentar. Nej, men det var väldigt fint sagt och kul att höra, verkligen. Just som du säger, Maria, att sortera, och det märker man ju väldigt tydligt när det kommer till sociala medier där du inte är så där jätteaktiv, och det är ett aktivt val som du har gjort, eller? Både ja och nej. Jag tror att jag inte är så där superbra på det alltid, och jag vill att det ska bli bra när jag gör någonting. I vilka situationer känner du att det här vill jag göra något på Instagram eller vad det nu kan vara? Nej, men det är väl om jag ska uppdatera någonting, resultat, eller om man är någonstans. Så, återigen, jag är nog inte en bra förebild inom posta mycket på Instagram. Nej, för alla spelare går med mobil i handen när man inte spelar eller tränar eller så, så att man slipper prata med varandra fysiskt, är min lilla uppfattning, inte bara tennisspelare. Men hur mycket tittar du och följer andra då? Även om inte du lägger ut så mycket själv. Tyvärr mer än vad jag borde. Men jag tycker den andra sidan av det, förlåt, är intressant. Det har vi pratat om, och jag tycker du är, återigen tillbaka till det här och sortera, du är grym på att hantera det, för ni får ju otroligt många kommentarer på sociala medier om er, eller ibland rakt till er, som inte alls är härliga att läsa. Hur hanterar du det? Jag bryr mig inte alls om det faktiskt, och jag har aldrig gjort, för att jag vet syftet till varför de gör det. Så därför känner jag inte att jag kan ta åt mig det på något vis faktiskt. Och återigen, aldrig gjort det. Så att, det har nog bara kommit naturligt. Jag har känt att det finns inget syfte med det de skriver. Så att... Det tar ingen energi. Nej, från dig? Nej, inte överhuvudtaget. Nej, det är grymt gjort. För från många så gör det ju det. Men det är väldigt tråkigt att det ska vara så. Mm. Och som du säger, att det är många som tar åt sig av det också. Och mår dåligt av det. Jag tycker inte... Jag tycker att det är förfärligt. Mm. Rent ut sagt, för jävligt att man ens som människa får för sig att skriva så till någon annan. Det är bara sjukt. Sociala medier fanns inte riktigt på din tid, på det sättet. Nej, det gjorde det inte. Nej, och jag gör så gott jag kan. Jag försöker göra det jag kan, men det är inte så mycket min grej heller. Men man har ändå förståelse för vissa spelare, eller för många spelare som bygger sitt eget varumärke, för det är det handlar om i dagens tennis. För många. Ja, och inte bara i tennisen, så allt kretsar kring sociala medier. Det är där det syns och där man gör reklam, så att det är ju viktigt, och det når fram till människor väldigt enkelt, skulle jag säga. Så på sätt och vis så är det ju väldigt bra att det finns också. Mm. Nu är det Sverige etta med helt andra förutsättningar. Är det så att många drar i dig, och uppmärksamheten man får per automatik när man är bäst? Ja, så är det. Definitivt. Men samtidigt så är ju det någonting som ingår i jobbet. Så att det är väl inte någonting som jag försöker reflektera över, utan det är en del av det jag gör. Men är det stor skillnad mot ett par, tre år sedan? Ja, det skulle jag ju säga att det är. Men sen har det inte påverkat mig negativt. Men hur yttrar det sig rent praktiskt? Men det blir väl mer att folk kanske känner igen en mer när man är och spelar i andra klubbar eller vad det nu kan vara. Mer i media också. Just det, andra klubb. Var håller du till när du är hemma och tränar mellan turneringarna? På Good to Great. Uteslutande där? Det är där som jag har min träningsbas. Ja, just det. Och vilka är det då mer än din pappa?
mat som är med runt omkring mig. Ja. När jag är hemma och tränar så hjälper Magnus mig när han kan och har tid. Och Magnus Norman. Magnus Norman, såklart. Och sen så har jag min fystränare Ali Gelem. Ja. Och det är det gänget som har hängt med ett tag nu. Precis. Ja. Om man ser till, nu är ju du liksom så etablerad på VTA-touren och där reser ju folk med väldigt, väldigt stora team. Finns det någonting du känner att du skulle vilja addera till ett team på resande fot som det ser ut nu? Ja, så är det ju, men det är ju samtidigt en ekonomisk fråga också, vilket gör det tuffare. Det är ju svårt att göra någonting när det inte finns tillräckligt mycket resurser för det. Såklart. Men givetvis så önskar jag att jag kunde ha med mig min fystränare. Och sen har jag en till tjej från USA som hjälper mig lite då och då. Så det är väl så det ser ut. Och, nej, men jag önskar att det fanns mer resurser. Mm. Kommer kanske. Ja, får vi hoppas. Vi ska prata mer om vad som händer nu och så, men vi ska spola bandet tillbaka rätt många år hem till Järfälla där det började. Vem var Rebecca Pettersson som 10-åring på tennisbanan? Oj. Och utanför banan? Ja, om man kollar där jag kommer ifrån så bodde jag i Järfälla tennisklubb. Det var mitt hem mer än mitt vanliga hem. När började det bli det? Redan när jag var jätteung. Kunde jag ha varit men så länge jag kan minnas. För min pappa var ju tennistränare där. Mm. Och så du hade honom själv också. Precis. Och så jag var alltid i tennishallen och var med honom på jobbet. Eftersom att min mamma jobbade och min syster gick i skolan och sådär. Så det är i tennishallen som jag har spenderat hela min uppväxt egentligen. Och det var en fantastisk miljö måste jag säga. Och det som gjorde att jag älskar att spela tennis. Hur mycket tränade och framförallt spela matcher och hur tidigt började det för dig? Jag visste nog ganska tidigt att jag ville spela tennis för att det kom väldigt naturligt. Jag slog otroligt mycket mot väggen i Järfälla när jag inte hade någon träning. Och hemma i vardagsrummet med pappa. Och så fort jag fick tid så spelade jag liksom alltid tennis. Och det var väldigt mycket också att när jag inte hade träningsdagar sådär inplanerat så åkte jag till tennishallen ändå. För det var liksom där jag ville vara. Jag kollade när andra tränade. Eller det var i tennishallen som jag kunde plugga som bäst. Så att det var liksom där jag alltid ville vara. Så jag visste ju liksom, ja, som sagt väldigt tidigt att jag ville, men det var tennisspelare som jag ville bli. Det har liksom aldrig riktigt funnits någonting annat. Var det en trend på skolan då bland dina kompisar att det var tennis man spelade? Eller hur sa du? När jag tänker tillbaka på hur många det egentligen var som idrottade generellt i min skola så var det ju inte många i min klass. Det var ju bara killar. Så det var inga tjejer, men kanske lite mer i parallellklasserna kanske, men ja, alltså Järfälla tennisklubb, det är i mitt hjärta. Mm. Hur ofta är du där nu? Aldrig. Tyvärr blev det ett väldigt dåligt avslut som gjorde att jag väljer att inte befinna mig där utan på mer positiva ställen. Och det är inget du vill utveckla här i podden? Eller kan inte de vara här och prata helt? Det är ju inte sådär jättemycket att säga egentligen, utan det handlade mer om styrelsen, inte nu utan den som har varit. Och det är bara ett väldigt fåtal människor. Det är liksom inte hela klubben i sig, utan det är bara några fåtal personer som tyckte att jag och min pappa tog över för mycket i tennishallen. Och jag vet faktiskt inte riktigt anledningen till det, med tanke på att jag aldrig har tagit tid från någon annan spelare eller tagit andra timmar, utan jag tränade ju innan alla andra kom. Så att väldigt konstigt och väldigt tråkigt avslut, men samtidigt så känner jag att det kom något väldigt bra utav det också.
Då hänger det inte en stor bild på Rebecca Pettersson där kanske, precis som det gör med Johanna Larsson i Helsingborg. Hon har fått hela kortsidan där i hallen. Nej, och det har det nog faktiskt aldrig gjort ändå. Så att... Liten uppmaning till nya styrelsen där ute kanske att börja skissa på en sån. Ja, men det är ändå, jag känner ju till vad som hände kring det där avslutet och det är ju beklagligt att det blir sådär. Men det är ändå så fint hur du berättar om den tidigare tiden, om det, hur värdefull den var. Det är häftigt att höra att du säger att du visste att du skulle bli tennisspelare. Men fanns det en sån här en tidpunkt då du förstod att det faktiskt skulle kunna bli så? Nej, utan jag hade allt. Det var bara så. Det var så från start. Ja, det var alltid liksom, rimligt. Ja, det var aldrig. Jag tvekade aldrig en sekund, utan det har liksom alltid varit. Det är liksom mitt. Det var mitt liv. Mm. Så, och det var det jag ville göra. Men det är en bra fråga, för jag menar någonstans så är det många som vet att ja, men där kände jag att det här kommer att bli någonting. Jag är en talang, det visste du ju tidigt liksom, men att när du började tävla och jämföra dig själv med jämnåriga, när var det ungefär? Det var väl någon gång när jag var sådär 9, då åkte vi iväg på ett träningsläger i Lettland och då var det ju med Caroline Kolberg som hon och jag var ju dubbelpartners när vi var yngre. Och ni var Piff och Puff, det var ja, ni två alltså konstant. Och det var nog vid den resan där, tror jag, som jag kände att det här var verkligen kul. Och sen så bara rullade det på, så jag har aldrig riktigt reflekterat över det heller faktiskt. Och då var din pappa Mat din tränare också och har varit så hela vägen. Och det är ju ganska ovanligt. Det är många som tränar med sina föräldrar så, men någonstans på vägen så byter man och man försöker hitta rätt och man hoppar på olika akademier och sådär. Men det har aldrig varit aktuellt för dig? Nej, jag har ju haft en tränare vid sidan av pappa, eller de har jobbat ihop. Bosse Eriksson. Men det har alltid varit pappa och han som har jobbat ihop. Så, att, så har det väl varit. Det är ju pappa som har format mig till den jag är idag och verkligen lagt de här timmarna på mig. Och det är ju ingen annan som ens är i närheten. Men sen har jag ju haft den där en extra hjälp vid sidan av. Men jag är otroligt tacksam för all den hjälp jag har fått och när jag än har behövt honom så har han varit där och han är otroligt förstående. Jag hade ju själv min pappa som tränare på stenåldern några år. Jag tyckte också att det var väldigt positivt, men det hände ju ändå att liksom vi rök ihop onödigt mycket hemma. Det kom liksom med hem också, även fast vi har en jättefin relation. Mm. Är det någonting som du kan känna igen dig i eller hur funkar det för er? Jag tror att när vi har kommit hem när jag har varit yngre och sådär, så har vi aldrig riktigt pratat om tennis. Utan det har liksom varit far och dotter då, skulle jag säga. Och det är någonting, ja, vi pratar faktiskt inte sådär jättemycket om, nej, vi pratar inte mycket om tennis. Och det tycker jag är väldigt bra. Och jag vet inte om han har gjort det medvetet eller om det bara är så han är. Han är en otroligt lugn person som alltid lyssnar och vill hjälpa. Och han är liksom väldigt långt ifrån hetsig. Mm. Och det har väl också kanske varit en stor del till att det har fungerat så bra. Mm. Bra gjort. Verkligen. Vi konstaterade innan att, eller ja, det är inte så svårt att konstatera, att grussäsongen är igång. Du har ju varit på grus ett par veckor, sa du. Du kommer precis från Lugan och vi ska säga att vi spelar in det här programmet den 15 april. Hur var det att vara där nere på din första grusturnering för säsongen? Jo, men det var kul. Jag inledde grussäsongen då med att ha ett grusläger i Palma. Vilket var superbra att få mer timmar på gruset och slå igenom och verkligen ja, men det är ju en skillnad att komma ut på gruset. Det blir längre dueller och mer fysiskt. Så att det kändes bättre än vad det gjort de tidigare åren nu inför den första grustävlingen, som alltid är lite knepig. Känner du dig mer allround nu på alla underlag? För innan har det varit hardcourt för hela pengen, så att säga. Jo, men det tycker jag. Och det är väl mer. Det kom nog lite mer förra året. Men det är också mycket att acceptera. Mm. Att så läget ser ut. Mm. Tror jag också har gjort väldigt mycket.
många som är intresserade av var kommer Rebecka spela i år. Hur långt fram lägger du kalendern? Hur många turneringar vet att vilka turneringar du ska spela, så att säga? Frågar jag som novis. Just nu vet jag fram till Paris. Och då kommer jag spela nu varje vecka egentligen fram tills dess. Beror på hur det går, men det är det som är inplanerat. Ja. Och sen har vi några godingar att se fram emot här. Som vanligt, Båstad tänker jag på. Även om det bara är en 125 i år. Hur ser du på den turneringen i år? Och kommer du spela? Förhoppningsvis inte. Om ni förstår mig rätt. Ja. Jag tycker att det är kul att det är en tävling till för damerna i Sverige. Och jag tycker att det är viktigt. Många som kan först och främst inspireras och komma och titta och lära sig. Och man får ju en viss drivkraft när man går och tittar på tennis när man är yngre. Och man vill gärna gå och spela efter. Så i alla fall min erfarenhet av det. Men sen så är det väldigt bra för de svenska spelarna också som får chansen att spela ändå en lite större tävling. För vi har ju inte haft, vi har ju haft en 250 men inte någonting under det eller någonting som är ganska nära det. Så jag tycker att det är jättebra att den tävlingen finns i år. Och om jag kommer spela kan jag inte svara på just nu, men förhoppningsvis inte på Wimbledon. Det är alltså andra veckan av Wimbledon som pågår då. Det är därför jag hoppas att varken du eller Johanna kommer kunna vara med. Precis så. Men du menar att det är viktigt att ha turneringen av den anledningen att morgondagens spelare kommer och ser stjärnorna på plats här hemma, än att ja, vissa svenskar får en chans att komma in i en sån stor turnering. Jag tycker både och. Det är ju väldigt viktigt för de svenska spelarna som spelar nu att kunna få vara med och spela och även få lättare tillgång till wildcard, till huvudtävlingen och allt vad det nu kan vara. Men sen så tycker jag faktiskt att det är viktigt för andra att få den möjligheten att kunna komma och titta på tennis. För det är väldigt inspirerande, som jag sa tidigare, och väldigt kul. Och det gör ju att fler kanske sedan vill börja spela och hittar kanske någon spelare som de ser upp till. Och vi spelar lite som dem, så det är liksom en slags drivkraft. Om vi tar de spelarna som kommer efter dig och Johanna, och vi har Miriam Björklund och Cornelia Lister. Vilka spelare ser du som är där liksom och nosar och som kan ta nästa steg, som har potential? Jag tycker inte att vi ska glömma Kajsa heller. Och Kajsa Hennemar, såklart. Hon har ju visat väldigt bra resultat. Hon är väldigt... jag är ju lite dålig på juniorerna. Men hon är ju väldigt konsistent i sina resultat ändå, skulle jag säga. Hon går ganska långt hela tiden och det är jättekul att se. Jag har ju tränat lite med henne på Good to Great. Och... nej, men hon är en jättebra tjej som älskar sporten också och kämpar väldigt bra. Så hon tror jag kan bli bra. Och Miriam har ju spelat väldigt bra nu på senaste, vunnit ganska mycket. Också superkul att se. Så vad är det som... jag ser inte riktigt vad som ska stoppa dem, utan det är bara att köra allihopa, tror jag egentligen. Och så får man driva varandra. Vad är din bild av svensk damtennis för tillfället och framåt? Ja, den är ju urstark liksom, med Rebecka då som vår bästa spelare och sen Johanna Larsson som har varit med så länge och etablerad där uppe. Hon är otroligt viktig. Det är bara att hoppas att hon vill och är motiverad och vill fortsätta länge till. Sen de som ni nämner här som var med i Fed Cup-laget också, är ju liksom, det är så bra driv i dem och de vill. Kajsa påminner mig mycket om dig i det här som jag sa inledningsvis, att hon bygger långsiktigt, det finns en plan, hon vet vart hon ska, hon vet vart hon vill och det jobbar hon efter liksom varje sekund, vilket är superhäftigt. Så tycker jag en spelare som vi är på Kungliga nu, Klara Milicevic, är jätteintressant. Man ska vara försiktig med att nämna namn, tycker jag, neråt i åldrarna, för det kan hända så väldigt mycket, men jag tycker det finns en jättepositiv trend och där, alltså som du är inne på, att
de behöver förebilder. Och starka, bra förebilder. Och då behöver man se väldigt bra tennis på hemmaplan också. Och ha sådana som Rebecca och Johanna nära till hands är helt ovärderligt. Mm. Om vi tar Fed Cup som du nämnde, pratade lite med Mattias Arvidsson. Han har nog aldrig varit med om en tajtare grupp och sammanhållning som i Polen, som var det senaste landslagslägret. Hur upplevde du det lägret, Maria, som var med på plats? Ja, jag fick ju vara med ur en annan position den här gången, så det var ju jättespännande. Nämligen i rollen som... Jag är landslagscoach, om man ska säga, liksom vid sidan om. Jag stöttar upp Mange och Mattias väldigt mycket i ledarteamet. Men... Mange Ennerberg. Magnus Ennerberg, precis. Nej, men jag håller med. Det var jättebra stämning, bra energi, trassliga förberedelser. Allt som kunde gå fel gick liksom fel. Ja, men det var liksom, och det, jag gillar sånt, att man bara biter ihop och kör. Och den attityden hade alla. Det var liksom ingen gnäll, det var bara... Pff. Nu kör vi. Väldigt bra stämning och väldigt bra tennis. Och resultaten var ju grymma. Sen att vi möter Ryssland i den sista matchen där. Ryssland kan ju vinna hela Fed Cup vilken dag som helst. Så det är tufft. Men ja, jag tycker det var en grym vecka. Och det kändes frustrerande att åka därifrån och veta att det är ett helt år tills nästa gång. Liksom, när det, för det brann om er. Liksom, man hade velat att det var bara 2 månader till nästa match. Liksom. Men, nej, så är det inte i år. Nej. Hur är det för dig, Rebecca, att träffas landslagspolarna? Och det är lite olika spelare varje gång. Tänk på femte spelaren där framförallt. Ja. Nej, men jag tycker att det var kul och det är väldigt kul att få spela i team. Vilket vi inte gör så ofta. Det är ju bara Fed Cup som är den här... När man får in den här teamkänslan och att man verkligen går in för att vinna som lag. Och det är väldigt kul och jag tycker faktiskt att den här senaste matchen var det bästa Fed Cup som jag har varit med om. Du har ändå varit med ett tag. Ja, fast de andra har givetvis varit jätteroliga också. Men det var den där liksom, den där lilla extra energin tror jag av alla av att man stöttar varandra och... att vi skulle ta det här. Mm. Och därför tror jag att jag i alla fall kände mig ganska besviken när vi förlorade mot Ryssland. Det var ett väldigt bra land som vi mötte och som sagt, de kan gå väldigt långt och till och med vinna hela, men det kändes ändå som att varför skulle inte vi kunna slå dem? Jag såg inte någon anledning till det och så blev det bara, ja, men vi hade kämpat så hårt liksom hela veckan, men samtidigt så är jag väldigt stolt över varenda en som var med i laget. Men det är ett fantastiskt sundhetstecken att känna sig besviken över en förlust mot Ryssland. Så var det kanske inte för några år sedan. Nej, men jag håller med. Alltså jag tycker också att vi hade så bra som ni spelade. Så fanns det stora chanser att vinna. Så, nej. Nästa år. Hur trivs du med livet? Vi pratade om det, Maria, innan podden här. Hur det är att vara på BTA-touren. Jag har ingen aning, såklart. Du vet ju lite grann. Ja, jag vet. Men det är ju ett tag sedan, som sagt. Då. Men, vad tror du skillnad med idag om när du spelar? Jag tror att det är... Jag tyckte i för sig att det var väldigt ego. Om man ska börja i den ändan, där och då. Jag tror att det är ännu mer så nu. Jag tror man har liksom större egna team runt sig just på den nivån där du befinner dig. Men det är ju väldigt häftigt. Alltså det är det bästa jobb du kan ha om du gillar att spela tennis. Få utmana dig själv hela tiden, få söka utveckling hela tiden. Men det är nog väldigt mycket som folk inte ser. Det är inte så glammigt som många tror, men den stora skillnaden, ja, jag tror just det, att man har större team runt sig skulle jag tro är den stora skillnaden. Annars är det ju ungefär samma sak. Eller vad säger du som är där? Jag är lite nyfiken. Det är bättre. Jo, men jag håller nog med. Och det är givetvis ett väldigt speciellt liv, men också ett väldigt unikt sådant. Och det är nog inte många sporter som kommer i närheten av just det här av att man ska, hur man utmanar sig själv i tennisen. För att det är liksom bara jag. Och det är givetvis så i de många andra individuella sporter eller team också. Men det är väldigt många bitar som ska falla på plats i tennis, tror jag. Och det är en ständig utmaning. Vilket jag tycker är kul.
Och sen så är det ju verkligen inte så glamoröst som alla säger och tror att man bara åker till fina ställen och man bara får allt man pekar på och allt sånt där. Så är det ju definitivt inte, utan det ligger ju väldigt mycket hårt jobb bakom allting också. Men återigen så är det ju ett väldigt, väldigt unikt liv och jag är i alla fall väldigt tacksam att, att jag får uppleva det. Du är verkligen mitt uppe i det nu och kommer hålla på jättelänge till, hoppas jag. Men det, den frågan får ju ofta jag om jag hade gjort något annorlunda där och då. Det finns massor jag hade gjort annorlunda, men en sak som ofta återkommer, det var att jag önskar att jag hade njutit av den resan lite mer. Jag var ofta så upptagen av nästa match, nästa vecka, nästa hotellbokning, nästa flyg. Och så är det ju. Så är det, men jag önskar att trots det att man hade kunnat vara lite mer i nuet och faktiskt njuta av vad man håller på med. Kan du det? Ja, det är någonting som jag håller på att tänka mer på, tror jag. För det är väldigt lätt, som du säger, att man tänker på nästa, för att man har ju sina mål som man vill nå. Och sedan när det är någonting så vill man gärna tillbaka till träningsbanan och träna vidare, bli bättre och hela tiden utvecklas. Och vissa saker kanske man glömmer, men jag och pappa har sagt nu att vi ska försöka explore lite mer och kanske se städerna lite mer ibland och kanske ibland stanna upp och se också hur man har utvecklats. Mm. Och ja, men kanske ge sig en liten klapp på axeln ibland. Det behöver man, om ingen annan gör det. Ja. Framförallt. Vilka ställen på touren skulle du säga är som man ser mest fram emot? Och då tänker jag både sportsligt och rent vid sidan av. Upplevelsemässigt. Jag gillar ju väldigt mycket att spela i USA. Och det är bara för att allting är väldigt enkelt där. Och det känns som att trots att det skulle vara många veckor i USA så känns det inte som att det är så långt. Vilket det kan vara i många andra länder då. Kanske kulturen är annorlunda. Och det blir väldigt mycket annorlunda från sina vardagliga rutiner. Vilket det inte blir i USA. Så att det är nog där jag trivs bäst. Och även utanför också kanske. Jag vet inte riktigt. Men det finns ju så otroligt många fina ställen. Som förra veckan när jag var i Lugano. Det är ju helt fantastiskt fint. Verkligen. Så att det är svårt. Men jag skulle säga att jag trivs bäst i USA. Både på och utanför banan. Men är det för mig som inte fattar detta riktigt. Är det alltid det sportsliga som avgör när ni lägger turneringarna i kalendern? Eller är det att men där trivs jag så himla bra? Så att jag vill verkligen dit. Jag tror att när man säger att men det är där jag trivs bra. Så är det ju oftast där man spelar bra. Ja, och som man har lyckats. Och då blir det nog oftast att det utanför också blir att då mår jag bra där också. Just det. Tror jag. Att det är ganska mycket så. Vilka är det du umgås mest med och trivs med ute på touren? Johanna. Vi brukar umgås en del när vi spelar samma tävlingar. Jag tycker att det är väldigt kul att det är en annan svensk. Man pratar svenska och någon som känner en lite annorlunda än det där ytliga bara. Cornelia Lister brukar vara med och spela många tävlingar. Vilket jag, återigen, en annan svensk, jättekul. Men sen så är jag nog närmast Annette Kontaveit som är en estnisk tjej. Så hon är nog min närmaste kompis. Inte så ofta ni möts på banan, men i Fed Cup så blev det ett kompismöte där. Precis. Just det. Det var det första på väldigt, väldigt länge. Det krävs ändå lite för att komma nära någon. Det gör det. Och det är inte så där. Jag upplever inte att det finns så jättemycket av den tiden heller. Man träffar väldigt många när man är på banorna, men det blir inte den där ordentliga av att man kan knyta kontakter. Så det blir nog att man känner av vem det är man passar bra med under en kort tid. Så kan man känna av så här, men hon är rätt skön. Men då vi kan umgås lite eller så här, prata lite med henne, men vi pratade om svensktoppen innan, inte musikprogrammet då, utan svensktoppen i tennis.
Om vi tar världstoppen, jag ska läsa här så att jag inte missar någon, det är pinsamt i så fall. Osaka, Halep, Kvitova, Pliskova och Kerber. Vem är bäst just nu skulle du säga av dem? Även om vi har ranking svart på vitt, så vem är bäst? Ja, Maria, du kan börja så kan du fundera lite. Nej, men jag, där läser du upp toppskiktet av rankingen. För mig är det ju fortfarande en spelare som är bäst, som du inte nämner där. Men det beror på hur mycket hon spelar och hur hel hon är och sådär. Och det är ju Serena Williams. Men av dem där, på svårt. Jämnast är kanske Halep, jag vet inte. Nej, det behöver inte vara någon av dem, utan det är ju bara... Jag tycker nästan Pliskova faktiskt. Mm. Går väldigt långt i alla tävlingar. Kvitova är en sån som är väldigt stadig i många tävlingar. Men damtennisen är väldigt... det finns ingen riktigt som... Alla har chans varje vecka att vinna och gå hela vägen. Och det tycker jag är, det är väldigt kul. Och det gör också att... ja, men man ser verkligen möjligheterna. Och du mötte ju Serena alldeles nyss och spelade 3 set mot henne. Liksom, så du är ju en av de där som också har chansen att gå hela vägen. Det var störigt. Sen drog hon sig ur precis efter den matchen. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Precis. Vi börjar närma oss slutet på den här halvtimmen, tror jag. För jag glömde ställa klockan som vi sa att vi skulle göra innan det här. Meningen att de här programmen ska vara ungefär 30 minuter långa. Det hänger lite på gästen också. Men jag tycker du har pratat väldigt mycket. Vet man aldrig innan. Nej. Du pratar mycket. Det var inte meningen. Du har ju bjudit på dig själv jättemycket här. Det är suveränt. Ja. Jo, vi kommer ju prata, det var det jag skulle säga. Vi kommer att prata en hel del om ledarskap i de här avsnitten. Och vi tänkte göra det med dig också. Vad är bra ledarskap skulle du säga? Jag tänker inom tennisen framförallt. Jag tror att om det du menar någon som man ska ha med sig och någon som ska hjälpa en, så tycker jag att det är viktigt att man har någon som jag sa tidigare, genuint vill hjälpa dig och känner att man passar personmässigt och att man går mot samma mål. Mm. Det tycker jag är väldigt viktigt. Men också en person som är, och det går ju lite i personkemin, men som är villig att lyssna på dig, på spelaren, och även spelaren ska kunna lyssna på coachen och ta åt sig av det man säger och hjälpas och hjälpas åt och ha den här resan ihop. Men sen så många gånger så är ju också en ledare någon som ska leda dig. Mm. Så att det kan ju inte heller bli att man lyssnar eller liksom att det inte blir någonting, utan ledaren ska ändå ta dig fram. Mm. Så att det måste ändå vara tuff och visa vägen. Maria, jag tänker på tränarteamet. Svenska Tennisförbundets projekt där. Hur mycket pratar ni om de här bitarna? Jättemycket. De är ju tränare och i och med det en typ av ledare. Så det är ju där vi lägger det mesta krutet skulle jag säga. Eller vill lägga. Ibland hamnar man nere på små detaljer och små problem. Men lyfter man upp det och börjar här någonstans så blir inte de här problemen aktuella längre oftast. Så ja, men jag tycker ju ledarskap och coaching är väldigt intressant. Och där drar ni nytta av varandras erfarenheter, det är det som är poängen med... Ja, men precis. Och om man pratar om det, ja, tränarteamet, så är ju det är 14 olika individer där. Och det är ju som att jobba med spelare också. Det är oftast väldigt olika individer. Det gäller att ta reda på vart vill ni och så försöka hjälpa dem dit. Och då handlar det mycket, som du säger, om att skapa en trygghet, men också våga pusha när det är dags att pusha. Ser du dig som en ledare framåt i tiden om du tittar efter karriären? Inom tennisen kanske? Eller vid sidan av? Ingen aning, men jag är ganska bestämd som människa skulle jag nog säga faktiskt. Så jag har ingen aning, men ja, lite kanske. Om du skulle få bestämma bestämma, men säga en sak som hade förbättrat damtennisen, jag tänkte det skulle bli en bra avslutning, vad skulle det vara om du fick tänka lite fritt? Men jag tycker att vi nu tycker jag att vi är på gång på ett annat sätt än vad det har varit tidigare. På riktigt på gång. Sen så
har man ju fortfarande, det har ju varit bra när Sofia har spelat, när Åsa och många andra, så att men nu känns det ändå som att det börjar bli kanske lite fler. Och det tycker jag, så någonting gör vi väl rätt. Men våga tro på det och bara våga köra, tror jag, och inte kanske analysera allt för mycket, utan gå ut och köra. Säger vår första gäst i Svenska Tennispodden. Vem vill ni se som gäst framöver? Ni får gärna mejla oss på info@tennis.se. Vem skulle du vilja se som gäst här? Ja, du. Nu ska jag... Jag vet inte om jag ska ta någon som tycker att det är jobbigt eller för att det var taskigt, eller om jag ska ta någon. Nej, men... Kanske behöver träna på det. Ja, nej, men Elias. Kanske. Mm. Elias Ymer. Mm. Kan vi nu säga kommer dyka upp han framöver? Kommer dyka upp. Han kommer dyka upp. Bra där. Ska det här programmet aldrig ta slut, tänker ni? Jo, det gör det. Nu avslutar vi härifrån. Tack så hemskt mycket, Rebecca, för att du kom hit. Tack så mycket. Tack.